C'est ça, c'est des petits larmes. Fan, är det så borta? Är skärmöppnat eller? Tjena, det hörs typ upprepa ljud och smälla. Det är typ såhär, det är inte explosioner, men det är ungefär som att typ, nej men om han är död så är det ju så. Det är som att de slår in någonting. Att de slår in någonting eller sågar upp en dörr. Det låter som att de försöker. Ja, jag vet inte. Det hörs ljud i alla fall. Ja. Oj. Hör du eller? Hör du? Det är sjukt. Det är typ såhär ljud som att det sköts. Kristoffer, vad är det? Skotsk eller? Som skjuter? Olika vapen. Det är massor av skottljud. Jättemycket skottljud. Sprängs det? Det sprängs det. En granat eller en bomb. Det är typ ljudet av en granat. Det hörs explosioner, det hörs skott. Ja. Bra rubrik. Hörs. Alltså det är det som händer. Det är massa explosioner. Det är explosioner. Och folk är liksom lugna. Det är nog så här skottljud och det lät som att det är ljudet som en granatsprängning. Det är lite skjuta en skola och just nu.